Då, mycket välkommen till ProHearings. Carina Lindqvist, vd för Obstacare. Stort tack. Lyssnar vi på dig. Mm, tack. Jättetrevligt att få vara här, få presentera live. Det är inte så ofta vi gör det just nu. Jag har varit här en gång förut och fått presentera, och några av er känner jag igen här sedan den tiden också. Tryggare förlossningar, det är det som vi jobbar med på Obstacare. Det vi har är en unik metod för förlossningsvården, där vi kan mäta helt enkelt livmoderns status. Vi får en bild av hur livmodern mår helt enkelt. Så det vi vill göra är att bidra till säkrare individanpassade förlossningar, vaginala förlossningar med minskade komplikationer. Och det här baseras på Eva Itzels forskning från Karolinska institutet. Vi är noterade på Spotlight Stock Market, och vårt fokus, vi jobbar, Norden är det övergripande, Europa följt av USA och Asien. Jag kom in i bolaget i april förra året, så att det närmar sig ett år snart. Tiden har gått fort, men det har varit ett väldigt speciellt år att komma in i ett nytt bolag, får man ju lov att säga. Men spännande, vi har så mycket spännande på gång i företaget. Jag har lång erfarenhet av medicinteknisk apparatur, life science, har bland annat jobbat på Pfizer Consumer Healthcare. Och jobbat mycket med kvinnohälsa och exklusiva distributörer. Om vi tittar på vår verksamhet, så det här är lite grann vad jag tänkte gå igenom. Lite introduktion till affärspotentialen, det stora marknadsbehovet, vår metod, AFL-metoden, nuläget, nästa steg och varför ni ska investera i Obstacare. Och så frågor på slutet. Det finns ett stort globalt behov när vi tittar på antal födslar där det faktiskt blir komplikationer, utdragna förlossningar. Tittar vi på Europa och USA så är det 9 miljoner förlossningar, födslar. Och att reducera de akuta kejsarsnitten, det är fokus i många länder, därför det är ett stort problem. Vi har en patenterad, beprövad metod som hanterar värksvagheten. Vi har en hälsoekonomisk studie som visar på fördelar både för mamman, barnet och även för vården. Vi har ett distributörsnätverk. Vi fick ganska många distributörer på plats redan slutet 2019 och sen under 2020. Så de är ju redo för att liksom ta sig an det här så fort man bara får komma in på sjukhusen. Den nya generationens instrument blev klar i december, vilket vi är väldigt glada för. Så nu har vi ett smidigt, enkelt instrument som vi kan jobba vidare med, som blir enkelt att använda ute i vården. Vi har en stark affärsmodell med instrument och sen löpande intäkter via de här engångsproverna. Vi har stärkt upp vårt team, så vi har medarbetare med stark kompetens som kan hjälpa till och se till att vi nu får det här att lyfta. Precis, det här sa jag lite grann om. Och det vi vill göra nu, vi har alltså 12 distributörer på plats. En av dem behöver vänta lite grann, för det är USA. Och där kommer det dröja ett tag innan vi är redo för att ge oss in där. Men vi har fler distributörer som bara väntar på att få ta sig an det här nya instrumentet, som är då CE-märkt sedan 11 december. Och det första levererade vi redan innan jul. Det finns en ökad kunskap när det gäller oxytocin, som då är ett hormon, eller ska man säga, ett sätt att stimulera förlossningen så att det ska gå snabbare. Verkstimulerande dropp var det jag skulle säga. Och tittar vi på Frankrike, där har man ju gått ut officiellt och sagt att man vill reducera oxytocinanvändningen med 30%. Så där har man gjort det uttalat, men vi har samma tendenser på många marknader. Vi har bildat ett medicinskt råd som ska hjälpa till och se till att vi ska kunna få nå ut till rätt personer på olika länder, marknader. Och i rådet har vi bland annat 2 personer från USA, därför att USA är en stor och viktig marknad för oss. Och därför lägger vi extra tyngd där när det gäller medicinska rådet också.
Och som jag sa innan, vi har en stor distributör på plats redan i USA som vi har en regelbunden dialog med för att följa hela tiden utvecklingen där. Och tittar vi då, varför är USA en så viktig marknad? Jo, du har väldigt många födslar. Jag sa att vi har 9 miljoner i Europa och USA tillsammans. Men över 4 miljoner av dem finns i USA. Där har man också stort fokus på att reducera kejsarsnitten. Och man tittar på enhetliga behandlingsriktlinjer. Vi har en väldigt stark partner där som har över 650 befintliga kunder som de jobbar med andra produkter. Så att vi har ett väldigt bra ingångsläge när vi väl kan ge oss in där. Man är intresserad av vårt nya instrument. Så man är inte intresserad av det gamla som vi hade från början. Och som var det som vi faktiskt lämnade in förra gången när vi gjorde vår FDA-ansökan, som vi då valde att dra tillbaks på grund av de här omständigheterna som vi ser i omvärlden. Och att det är det nya instrumentet man vill lansera. Man är inte intresserad av det gamla. Så när vi väl gjorde vår FDA-ansökan, då hade man kommit väldigt långt med utvecklingen av det nya instrumentet. Och därför valde vi helt enkelt dra tillbaks det, göra klart det nya instrumentet och sen säkerställa att det är det som vi ska lämna in. Så det här arbetet pågår ju just nu med att färdigställa och få allt det här klart. Och vi vet också att efter FDA-godkännandet öppnar även upp för en del andra marknader som har det som mål. Har man kommit in och har både en CE-märkning och ett FDA-godkännande så har man helt andra möjligheter sen. Det föds 130 miljoner barn varje år. Det är väldigt mycket. Och vi vet också att det är många kvinnor som dör under förlossning. Ungefär 350 000 dör. Och 15 miljoner får komplikationer av olika grader. Och 4 miljoner barn dör under förlossningen. Så att det är ett stort problem där det inte har funnits ett riktigt bra sätt att titta på det här objektivt när man har de här utdragna förlossningarna med värksvaghet. Så det är här vi kommer in för att bidra till tryggare förlossningar. Så värksvaghet som vi pratar om, vad det handlar om är alltså att man har ett utdraget förlossningsförlopp. Och det här har varit ett problem i alla tider, så det här är inte något som är nytt. Däremot så har man kanske blivit lite mer känd med det. Och det finns ett uttryck som egentligen säger att solen ska aldrig få gå upp mer än en gång. Går den upp två gånger, då har vi liksom kommit förbi den tiden som man vill ha. Då är det en väldigt lång utdragen förlossning. Så att det är sådant där litet ordspråk som vi brukar ha med oss. 40% av alla förstagångsföderskor, de har en värksvaghet, alltså en utdragen förlossning. Och tittar vi på alla så ligger det runt 20%. Så där har vi en lösning. Och då tittar vi då på problemen och riskerna som vi ser, så har vi ju riskerna för mamman. Att det blir kejsarsnitt eller annan instrumentell förlossning. Blödningar efter. Bäckenbottenskador och infektioner. För barnet så kan det bli syrebrist, andra neurologiska skador. Sen har vi ju även för vården så är det så att de här akuta kejsarsnitten som inte är planerade. Det blir stress, en oro hos personalen, svårighet att planera för deras vård. Och att man får de här akuta ingreppen när man måste få in ny personal. Och att de också ska hantera traumatiserade och missnöjda kvinnor. Kejsarsnitt, det ökar faktiskt överallt i hela världen. Nu är det här data som har några år på nacken. Men det ligger väldigt högt. Och det har ökat under lång tid. Och tittar vi specifikt på Latinamerika och Nordamerika så ligger de ju allra högst när vi tittar på ökningen. Med 44% respektive 32%. Men vi ser, om vi jämför alla här från 2000 till 2015, att det är en tydlig ökning. WHO har också gått ut med riktlinjer om att minska de akuta kejsarsnitten. Så det finns många saker som hänger ihop här som,
som säger samma sak. Minska oxytocin, minska de akuta kejsarsnitten. Så tryggare förlossningsvård, det är det vi pratar om i alla sammanhang. Undvika de här onödiga akuta kejsarsnitten. Färre stora blödningar. Få en kortare förlossningstid, en mer optimal förlossningstid. Och hela upplevelsen att den ska bli bättre och nöjdare föräldrar. Vår metod, om vi tittar generellt på det man har i vården, så har vi patogram där man tittar på hur förlossningen fortskrider, hur öppen kvinnan är, hur barnet ligger och så vidare. Så när vi ser till G där man mäter barnets hjärtfrekvens. Men att mäta livmoderns status, för livmodern det är en stor muskel som precis som andra muskler, när de får jobba väldigt hårt så blir de uttröttade och då behöver de vila. Och där finns det inget annat objektivt sätt att göra det här på än med vår metod. Så det man gör är helt enkelt att man använder sina händer och känner och gör en bedömning av hur man upplever det. Så individanpassad behandling för att minska akuta kejsarsnitten, blödningarna och oxytocinanvändningen. Det är de tre sakerna vi vill se till och hjälpa till med. Det har gjorts ett antal studier, en lite större studie där man har involverat både Sverige, Frankrike, Schweiz och Tanzania och där deltog 3000 kvinnor. Men 5 studier är det som är publicerat hittills. 4 av de här var blindade prospektiva observationsstudier och så är det en som är randomiserad, kontrollerad. Alla de här studierna, de visar samma sak oavsett plats och etnicitet. Affärsmodellen. Det är en ganska enkel affärsmodell. Vi har ett instrument, man kan hyra eller köpa det. Det vanliga är att man köper instrumentet. Och sen har vi den löpande intäkten som är de här engångsproberna som man använder under förlossningen. Och då kan man säga att normalt så ligger det runt 2. Det är en ganska vanlig vid en förlossning att det används. Men beroende på hur förloppet ser ut, om man behöver vila och sen så mäter man igen för att se om man kan fortsätta med stimulering av oxytocin. Våra kunder, det är ju sjukhusen, det är förlossningsklinikerna som använder vår metod. Och då riktar vi in oss på sjukhus, dels där du har många förlossningar, där det finns mycket kejsarsnitt och även om det är hög användning av oxytocin, då vet vi att då finns det en större fördel för oss där. Vi säljer genom distributörer. Och om vi inte har en distributör på marknaden, då kan vi sälja själva där. Och då har vi Tyskland som är ett exempel på det som kom till här ganska nyligt, slutet av förra året. Vi vill ha en stark lokal närvaro så att även om vi har distributörer så vill vi vara aktiva. Vi vill vara delaktiga tillsammans med dem och hjälpa till och se till att det här utvecklas på ett bra sätt. Som jag sa innan, vi har en stor prioritet på Norden. Följt av Europa som är vår närmarknad. Hoppsan, där åkte vi bak. Sådär. Följt av USA och sen har vi Asien. Det är den turordningen som vi har när vi fokuserar våra stora resurser. Om vi då tittar på året som har varit, tittar backspegeln lite grann. Så var det ju ganska snabbt. Jag hann inte ens komma in i det här bolaget innan det faktiskt var så att vi stod inför ett faktum med en pandemi där sjukhusen var stängda. Det var inga kongresser eller andra event som man kunde delta i. Så vi fick ganska snabbt ställa om. Titta på hur kan vi digitalisera vårt material. Hur kan vi utbilda de befintliga distributörerna vi har på plats. För att de ska vara uppdaterade och kunna de här sakerna. Och den biten gick ganska bra att göra. Dilemmat var ju snarare att man inte fick access till sjukhusen. För där var det tvärstopp. De hade fullt upp att hantera covid-19-patienterna. Så därför kan vi säga att många av de här sakerna vi hade velat göra kunde vi inte göra. Nu kunde vi utnyttja tiden, vi kunde ställa om våra personella resurser. Vi jobbade med att få klart det nya instrumentet som vi då fick färdigt här i december. Vi kunde sen se att arbetet vi höll på med, det var inte så att vi stoppade
stoppade för att vi inte kunde komma ut på sjukhus, utan vi fortsatte ju den här dialogen. Och vi fick till 2 distributörer under Q4, både på Irland. Och Irland, ska man säga, de har varit med i de här utvecklingen med de kliniska studierna. Så där finns det en väldigt stark, bra potential baserat på den kontakten därifrån. Norden, också ny distributör. Och att vi valde att byta strategi, för tidigare så har vi jobbat själv med Norden. Men under de här förutsättningarna där vi inte kan resa, man kunde inte besöka dem, så började vi se över vad kan vi göra. Och att då ha en distributör som är stark på alla de 4 nordiska marknaderna kändes som ett naturligt val. De har närheten, kan besöka sjukhusen, de har ett bra kontaktnät in, ett större och bredare kontaktnät som vi kan utnyttja. Så där har vi nu ett väldigt bra starkt samarbete. Vi fick 2 sjukhus som ville börja jobba med metoden. Dels hade vi ett stort universitetssjukhus i Tyskland som heter Ulm. Och de vill både göra en klinisk studie och använda den i den vanliga verksamheten. Akershus i Norge har också bestämt sig för att börja använda metoden. Och till att börja med så vill de bara utvärdera den innan man sen tar det till nästa steg. Där de också vill göra ett större arbete med den. Så trots det här året som var lite besvärligt så känns det ändå skönt att ha det här avslutet som vi fick med 2 nya distributörer och 2 sjukhus. Så det ger oss väldigt bra förutsättningar när vi nu tittar framåt. Men med det jag har sagt så förstår ni ju att siffrorna har ju inte varit så där strålande. Vi hade ju stora planer på en kraftig expansion, att vi skulle påbörja den resan förra året. I och med att vi hade fått in flera nya distributörer så var det nu vi skulle ut och gasa och få fart på den här verksamheten. Vi har en liten ökning. Tittar vi på nettoomsättningen så är det en ökning med 22%. Men det är fortfarande väldigt blygsamma siffror när vi kikar på den rena nettoförsäljningen. Mycket arbete har ju gjorts i utvecklingen av instrument och uppbyggt kapital. Så i och med det så ser ni att det är ganska stor del, eller stor andel, som är aktiverat arbete i det här. Så när jag pratar om de här sakerna så brukar jag säga att det här året blev ett mellanår där vi lärde oss mycket. Vi har stärkt hela sättet att jobba digitalt. Och vi har sett till att vi fått det nya instrumentet färdigt så att vi nu kan dra igång den här kraftiga expansionen. Vi vet att våren initialt kommer fortsatt vara lite svår att komma ut. Men vi märker när vi pratar med både distributörer och med sjukhusen att det börjar lättas upp lite grann där. Ja, men nu gick vi åt fel håll, va? Så som jag sa, vi har det nya moderna instrumentet som är klart. Det är nätt, enkelt att använda. Det som man inte har ändrat är, ni ser den här proben där man har en engångsspruta. Den proben, det är den samma som vi har haft. För det är ju någonstans där mätsäkerheten ligger med den här sensorn, med ett enzym. Så den är inte ändrad. Så det är själva maskinen som är utvecklad så den är användarvänligare. Den ska vara enkel att jobba med, liten och smidig. Du har det integrerat så i displayen så har du ju som tangentbord integrerat istället för att ha den här stora apparaturen vi hade tidigare med ett separat tangentbord. Så den här är mycket enklare och nätt att ta med sig. Det vi också gör nu är att vi samarbetar mycket starkare med våra nyckelkunder för att se till att de kan vara med och hjälpa till och bidra så att vi får snabbare fart på försäljningen. Och som sagt, alla säljaktivitet och det vi håller på med nu, det handlar om marknadsexpansion. Det är den som vi ska få fart på. De befintliga distributörerna, att de kommer ut. De kunderna som redan finns. Att de kan börja jobba ännu mer aktivt under normala förutsättningar. Så tittar vi på potentialen som finns. Om vi utgår ifrån de här värksvaga förlossningarna som jag pratade om förut. Så sa jag att det var 40% av förstagångsföderskorna. Men tittar vi på alla födslar så är det 20% som är värksvaga. Om vi utgår från dem och tittar på potentialen i Europa och USA.
då är potentialen 1 miljard svenska kronor per år. Om vi skulle få in metoden så att den skulle användas som en screeningmetod, som då är som ett nästa steg här, då är potentialen så stor som 3 miljarder svenska kronor per år. Så att det finns en otroligt stor potential. Så att här jobbar vi aktivt från olika håll för att komma vidare då tillsammans med våra distributörer. Där metoden används idag skulle jag vilja säga, du har Sverige, du har Norge, Finland och lilla Island. Och där har vi ju hittills jobbat direkt, men de går ju nu under våra distributörer också. Sen har vi distributör i Estland och Storbritannien sedan tidigare. Sen har vi då alla de här nya distributörerna som kom in slutet på 2019 och under 2020. Där de sista två då är Irland och Norden. Sen har vi ett antal länder som vi har en dialog och samarbete med ytterligare. Där vi håller på och utvärderar för att se potentialen, hur det ser ut där. Så ser det ut. Och den som inte står med här nu, det är USA. För att få till de här 12 som jag pratade om förut. De har vi ju, men de väntar ju in att vi ska komma vidare. Här har vi styrelsen. En mycket kompetent styrelse som har stor erfarenhet inom både utveckling av ny produkt, internationell försäljning, ifrån professionen med läkare. Vi har Maria Borelos exempelvis som jobbar med vetenskapsjournalistik och som är väldigt duktig att bistå när det gäller marknadssidan. Aktieägare, det finns drygt 31 miljoner aktier och det är 2275 aktieägare ungefär. Där vi har en väldigt stor aktieägare i Peder Månsson med drygt 20%. Och här ser ni hela topp 10-listan. Bara en liten summering, de här sakerna har jag ju sagt tidigare. Det globala behovet, det är en stor marknad. Det är 9 miljoner födslar i Europa och USA. Det är fokus på att reducera de akuta kejsarsnitten. Vi har en patenterad beprövad metod för att hantera värksvaghet. Det finns inget annat liknande. Det finns ingen annan sån här metod. Vi har en hälsoekonomisk studie som också visar på fördelarna och reducering, kostnadsbesparingar. Vi har ett distributörsnätverk som är redan finns på plats och är redo att köra vidare. Och vi har vårt nya instrument som vi nu med full kraft håller på att lansera. Och intäkten, ju fler instrument vi får ut desto mer fart får vi på det. För då har vi de här löpande intäkterna. Så det är det som är den stora delen när det väl kommer igång. Och vi har ett starkt team som är redo för det här. Emissionen börjar den 26 februari. Så teckningsperioden är mellan 26 februari och 12 mars. Och det är en företrädesemission som är på nästan 25 miljoner, 24,9 exakt, och den är helt garanterad. Som det ser ut, så för varje befintlig aktie så får man en uniträtt. Sen krävs det 11 uniträtter för teckning av 8 nyemitterade units. Och varje unit består av en aktie och en teckningsoption av serie TO3. Och så kan man ju säga att de som inte är med företrädet, där så kan man såklart investera och teckna också. Den möjligheten erbjuds och sen så vet man ju inte hur mycket man kan få i slutändan såklart. Kursen ligger på 1,10. Och optionskursen när vi kikar på TO3, den gäller ju i maj. Från 2 till 31 maj ligger den här nästa år. Och då krävs det 2 optioner för att teckna en ny aktie. Och då ligger kursen på 1,45. Så med det vill jag tacka för mig. Och hoppas att det är någon som vill vara med och bidra till tryggare förlossningar ihop med oss. Tack Carina. Tack Obstacare. Spännande. Du, var ska vi börja? Ja, vad vill du börja? Vi har tagit en rejäl
försinkning i och med corona, är det så? Ja, det kan man absolut, det får man ju lov att säga. Man kan säga så här att om du redan har produkter ute på sjukhusen som rullar på och säljer, då fortskrider ju det under en sån här pandemi. Men däremot, om du står i fasen att du ska introducera en ny produkt, då blir det mycket svårare, för det har de inte tid att ta emot på sjukhusen. De har ju fullt upp att hantera den dagliga verksamheten. Så där har det varit tvärstopp. Man har inte ens fått komma och besöka kunderna. Nu börjar vi höra hur det lättas upp. Vi har bland annat Israel. De ligger ju långt framme. De är snart färdigvaccinerade. Och de pratar ju om att nu börjar de ju få de här återkopplingen från sjukhusen. Att nu börjar de vara redo att ta emot dem. Och jag hör det från fler ställen. Så i och med det så känner jag att nu ser vi ser ljusningen i det här. Men det är klart att under våren så blev det var liksom stopp överallt. Ingen fick besöka någonting. Man kunde inte göra någonting någonstans egentligen. Och alla de här vanliga kontaktytor man har, när de också försvinner, så behöver man ju liksom tänka om och se hur utnyttjar vi den här tiden då? Vad kan vi göra så att det blir så bra som möjligt? Det är klart att vi kan utbilda våra distributörer och liksom se till att de är redo, att de har material klart, att vi gör alla de bitarna. Men sen har vi ju nästa steg. Det ger ju inte själva försäljningen. Så det är ju den vi ska se till att vi får igång nu. Du, kan man säga att er teknik, ja, men jag är ett lite elakt ord, ersätter en del av barnmorskans kompetens? Om jag expanderar lite grann får du tänka på svaret. Om jag frågar 100 barnmorskor, är det här helt nödvändigt? Eller är det en lyxprodukt och ser en erfarenhet person hur mycket som ska stimuleras ändå? Kommer alla 100 att säga jättebra, vi längtar efter det här? Eller kommer en andel att säga det behövs inte, det ser vi ändå? Du kommer nog ha en blandning, som med allt skulle jag vilja säga, så kommer vissa säga att det här är toppen, det här ser jag jättestort behov av, medan andra kommer säga att jag har jobbat ett visst antal år, jag vet och jag känner de här sakerna. Samtidigt så dyker det ju upp ett antal fall varje år där man kan se att det går inte så bra i förlossningen. Därför att man har pushat på, man har fortsatt att ge värkstimulerande droppet oxytocin. Istället för att kvinnan fick vila. Därför att man tänkte att nästa verk så kommer det gå. Och så gör det inte det. Så jag tror någonstans att många, när det börjar bli såna här fall. Och när det till och med kan vara så att det kan bli ett fall som går till rätten. Så är det nog många som ändå börjar liksom dra öronen åt sig och tycka att det är skönt att ha någonting annat att förlita sig på. Så att det här är ju en av flera parametrar. Så det är ju liksom ett komplement helt enkelt. Och jag tror, alltså indikationen jag får, vi har ju haft seminarier där många barnmorskor har varit med. Där responsen har varit otroligt positiv. Men du har alltid några som kommer säga att det här kan jag. Jag har gjort det här i 20 år, jag vet hur det känns. Mm. Men rätt för det så är det något. Och man är stressad i andra saker runt omkring. Och plötsligt så blev det inte som man hade tänkt sig. Jag har en anekdot här på samma tema. 1999 tror jag det var, så hamnade jag i en bastu på Utö med, jag kom dit med en segelbåt med en av de första GPS-navigatorerna. Och i bastun satt andra seglare som då höll på med AP-navigator, och det var ett väldigt fint heltidsjobb att navigera. Och ja, ibland kan jag vara lite småelak sådär, så jag sa GPS kommer att ersätta det. Det är inte särskilt svårt. Men det var ju inga glada personer som såg sin fantastiska navigeringskompetens. Mm. Inte ersatt, men förenklad rejält med ny teknik. Mm. Sen om man ska dra slutsatsen där, och så ja. Det finns inte en stor segelbåt som inte har GPS idag. Nej, det gör inte det. Nej, och alltså, potentialen är ju där, och vi ser ju ett stort behov av det. Det är så tydligt, det har så många indikationer. Om man tittar liksom uppifrån också, där man då vill minska oxytocinanvändningen. Det används väldigt mycket idag. Du har många akuta kejsarsnitt. Man måste liksom hitta ett sätt att få ner de här. För att det skapar så stora komplikationer, och det i sig är ju stora problem för förlossningsvården också. Och inte minst efteråt, för har du varit med om något traumatiskt, nästa gång vill du ju inte ha det så igen, utan då kommer du kräva ett planerat kejsarsnitt. Och det är också en belastning och en utmaning på kroppen. Så att, nej, potentialen är definitivt där, så att jag ser otroligt positivt på framtiden.
Är det här, vi fick in en fråga från en av era investerare som är påläst vad det synes, och det hade med det i presentationen lite grann också här. Ni har ett avtal både med Vietnam och med Israel, och i Israel minsann fick de 2,9 barn i snitt. Ja. Vilket är, vad ligger vi på, 1,7 eller? Ja, något sånt, vi ligger under 2. Ja. Men om vi tar då, Israel verkar ju vara bra, det är ett utvecklat land som har råd med ny teknik och gillar ny teknik, kanske ännu mer än Sverige till och med. De får. Absolut, ja. Men Vietnam är ju ett snabbväxande utvecklingsland. Mm. Är det här utrustning främst för utvecklade länder, eller kan det här snabbt komma in även i ett land med lägre BNP per capita, typ Vietnam? Ja, jo, men absolut. Man kan väl säga så här, tittar du på Vietnam så har du fortfarande en ganska stor grupp där, och det finns sjukhus där det här definitivt finns en stor potential för. Så vi ser det definitivt på de sjukhusen också. Däremot kanske man får titta på en lite annan modell. Det kanske inte är köp, det kanske blir hyra, men att man hittar en modell för att ändå komma in. Så dialoger vi har haft med Vietnam är ju positiv när vi kikar. Du har, alltså de utvecklas väldigt snabbt där. De går starkt framåt. Mm. Men som sagt, för Israel, de ligger verkligen i startgroparna. Jo, för att marknadsföra den här produkten så vore det ju väldigt bra om ni kunde göra, kanske inte egentliga studier, men följa upp alla användningar av ert instrument. Vad ledde det till så att det finns ett underlag som hjälper till? Och det är precis det som jag sa, det här med att ha tätare samarbete för att få mer data, så ligger det precis i det du säger. Så att vi håller på och tittar och för en dialog om hur vi ska kunna få tillgång till data. För det är så att de sitter ju på det, så man måste avidentifiera data och säga att de ska vara villiga att lämna ut det. Men vi har för en dialog, så vi kommer att kunna få mer data än vad vi har haft hittills. Någon mer fråga? Det rycker lite i aktieköpar... känslan här, måste jag säga. Den är billig nu. Ja, det var just det jag skulle komma till. Alltså aktien, ni har tagit en smäll på aktien, och sen är det klart att, nu får du komplettera mig här lite grann, men ni har ju fortfarande corona första halvåret, men å andra sidan så kommer bebisar när de kommer. Det är inte så att planerad vård måste tas utan när man har blivit av med akuta coronan, så... Ja, då ökar potentialen mycket snabbare såklart. Men bara den här indikationen som vi har när vi för dialogen med Israel, som då säger att nu börjar det öppnas upp och de är snart vaccinerade. De ligger ju ganska långt fram där, och som du sa, där föds det många barn. Där har vi ett ställe där vi redan ganska snart kommer kunna se en tydlig potential. Men att ändå nya sjukhus då är beredda att dra igång och börja på med metoden visar ju att det börjar lättas upp lite grann. Så jag tror att det kommer finnas en viss effekt av corona här i början av året. Men jag tror att vi ganska snabbt sen kommer kunna se nu en positiv utveckling. Okej, tiden går. Då tackar vi dig, Carina. Tack ska du ha.